ってるんだ。カッカコマジでいいゲーバーってるんですけど、ここに本来やらけるな。CS-turnering. Mycket pengar står på spel här ikväll och det ska bli en mycket spännande match mellan mixlaget Skolpojkarna och Embrace. För Embrace spelar, för er som inte vet det, Volnox, Handball, Robban.
2005. Radio Vox ses nu och Optiak tackar för sig. Mycket trevligt att ni lyssnar ikväll. God kväll och ha det trevligt. Puss.